Nu har vi kommit till kapitel 8. Och ni kommer ihåg att de skrev på romerska då de skrev kapitlen. Så på det här kapitlet så står det V-I-I-I. Eller V-1-1-1. Och V betyder, som ni kommer ihåg, 5 på romerska. Och 1 betyder 1, så att 5, 6, 7, 8. Kapitel 8. Vi är Ronneby å, fredag den 1 april. Varken vildgässen eller Smirre Räv hade trott att de någonsin skulle råkas sedan de hade lämnat Skåne. Men nu föll det sig så att vildgässen kom att ta vägen över Blekinge. Och dit hade Smirre Räv också begivit sig. Han hade hittills uppehållit sig i norra delen av landskapet. Och där hade han ännu inte sett några herrgårdsparker eller djurgårdar fulla av rådjur och läckra rådjurskalvar. Han var mer missnöjd än han kunde säga. En eftermiddag, då Smirre strök omkring i en ödslig skogstrakt i mellanbygden, inte långt från Ronnebyå till och med, fick han se en flock vildgäss flyga fram genom luften. Han märkte strax att en av gässen var vit, och då visste han ju vilka han hade att göra med. Smirre började genast jaga efter gässen, lika mycket av lust att få ett gott mål mat som att hämnas på dem för all förtret som de hade vållat honom. Han såg att de for österut tills de kom till Ronnebyå. Sen ändrade de riktning och följde ån mot söder. Han förstod att de ämnade söka sig en sovplats ut med åstranden, och han tänkte att han skulle bemäktiga sig ett par av dem utan särskilt stora svårigheter. Men när Smirre äntligen fick syn på det ställe där gässen hade slagit sig ner, märkte han att de hade valt en så väl skyddad plats att han inte kunde komma åt. Ronnebyå är ju inte något stort och mäktigt vattendrag, men den är lika för mycket omtalad för sina vackra stränders skull. På flera ställen tränger den fram mellan branta bergväggar som står loträtta upp ur vattnet och är alldeles överväxta med kaprifolium och hägg, med hagtorn och al, med rönn och vide. Och det finns inte mycket som kan vara angenämare en vacker sommardag än att ro fram på denna lilla mörka å och se uppåt på allt det mjuka gröna som hakar sig fast vid de barska bergväggarna. Men nu, då vildgässen och Smirre kom till ån, var det en kall och ruskig vårvinter. Alla träd stod nakna, och det var nog ingen som tänkte det allra minsta på om strandbädden var ful eller vacker. Vildgässen prisade sin lycka att de under en sån där brant bergvägg hade funnit på en sandremsa så pass stor att de kunde få plats på den. Framför dem brusade ån som var strid och stark nu i snösmältningstiden. Bakom sig hade de en obestiglig klippvägg och nerhängande grenar skylde dem. De kunde inte ha det bättre. Gässen somnade genast, men pojken kunde inte få en blund i ögonen. Så snart som solen var försvunnen kände han mörkrädsla och vildmarksskräck och längtade till människorna. Där han låg instoppad under gåsvingen kunde han ingenting se och bara dåligt höra. Och han tänkte på att om det kom något ont åt gåskarn vore han inte i stånd att rädda honom. Prassel och rassel hörde han från alla håll, och han råkade i sån oro att han måste krypa fram under vingen och sätta sig på marken bredvid gässen. Smirre, han stod uppe på bergskrönet lång i synen och såg ner på vildgässen. Det här förföljandet kan du så gärna överge genast, sa han till sig själv. Du kan inte klättra upp för ett så tvärbrant berg. Du kan inte simma i en så vild ström.
och det finns inte nedanför berget den minsta strimma av land som leder till sovplatsen. De där gässen är för kloka för dig. Bryr dig aldrig mer om att jaga dem. Men Smirre, som andra rävar, hade svårt att överge ett påbörjat företag och han la sig därför ytterst på bergskanten och tog inte ögonen från vildgässen. Medan han låg och betraktade dem tänkte han på allt ont som de hade gjort honom. Ja, det var deras skull att han hade blivit utvisad från Skåne och han måste flytta till det fattiga Blekinge. Han retade upp sig så medan han låg där att han önskade vildgässen döden om han också inte själv skulle få äta utav dem. När Smirres arm hade nått en sån höjd hörde han ett raspande i en stor tall som växte tätt bredvid honom och såg en ekorre komma ner ur trädet, häftigt förföljt av en mård. Ingen av dem märkte Smirre och han satt stilla och betraktade jakten som gick från träd till träd. Han såg på ekorren som rörde sig bland grenarna så lätt som om han kunde flyga. Han såg på mården som inte var så fullt så konstfärdig klättrare som ekorren men ändå sprang uppför och utför trädstammar lika tryggt som om de hade varit släta stigar i skogen. Kunde jag klättra bara hälften så bra som en av dem där, tänkte räven, skulle de här nere inte längre få sova i ro. Så snart som ekorren hade blivit infångad och jakten var till ända gick Smirre fram till mården men stannade på två stegs avstånd till ett tecken på att han inte ville beröva honom jaktbyte. Han hälsade mycket vänligt på mården och önskade honom till fångsten. Smirre lade sina ord väl som rävar alltid gör. Mården däremot, som med sin långsmala kropp, sitt fina huvud och sitt mjuka skinn och sin ljusbruna halsfläck tog sig ut som ett litet under av skönhet, var i själva verket bara en rå skogsbo och han svarade honom knappast. Det förvånar mig ändå, sa Smirre, att en sån jägare som du är nöjer sig med att jaga ekorrar när det finns så mycket bättre villebråd inom räckhåll. Här höll han inne, men när mården bara grinade åt honom helt oförsynt fortfor han: kan det vara möjligt att du inte har sett vildgässen som står här under bergväggen? Eller är du inte nog god klättrare för att komma ner till dem? Denna gången behövde han inte vänta på svar. Mården rusade mot honom med ryggen krökt och varje hår på ända. Har du sett vildgäss? Fräste han till. Var står de? Tala om det genast eller spit jag av dig strupen. Nå, du får komma ihåg att jag är dubbelt så stor som du och vara en smula hövlig. Jag begär inte bättre än att få visa dig vildgässen. Ögonblicket därefter var mården på väg utför branten och medan Smirre satt och såg hur han svängde sin ormsmala kropp från gren till gren tänkte han: den där vackra trädjägaren har det grymmaste hjärtat i hela skogen. Jag tror att vildgässen ska få mig att tacka för ett blodigt uppvaknande. Men just då Smirre väntade att få höra gässens dödsgrän såg han mården falla från en gren och plumsa ner i ån så att vattnet stänkte högt. Strax därpå smällde det starkt av hårda vingslag och alla gässen lyfte under brådskande flykt. Smirre ämnade genast skynda efter gässen men han var så nyfiken att få veta hur de hade blivit räddade att han satt kvar ända tills mården kom uppklättrande. Den stackaren var dyvåt och stannade då och då för att gniva huvudet mellan framtassarna. Var det inte det att jag trodde att du var en drummel som skulle ramla i ån, sa Smirre föraktligt. Jag har inte burit mig drömligt åt. Du behöver inte gräla på mig, som mården. Jag satt redan på en av de nedersta grenarna och tänkte över hur jag skulle komma åt att riva ihjäl en hel mängd av gässen. När en liten parvel som inte var större än en ekorre rusade upp och kastade en sten i huvudet på mig
med sån kraft att jag föll i vattnet och innan jag hann kravla mig upp. Ja, Mården behövde inte berätta vidare. Han hade ingen åhörare mer. Smirre var redan långt borta på väg efter gässen. Under tiden hade Akka flugit söderut medan hon sökte en ny sovplats. Det fanns ännu en smula dagsljus och därtill stod halvmånen högt på himlen så att hon kunde se någorlunda. Till all lycka var hon väl hemmastad där i trakten, därför att det hade hänt mer än en gång att hon hade blivit vinddriven åt Blekinge när hon om vårarna hade rest över Östersjön. Hon följde ån så länge hon såg den slingra fram genom det månljusa landskapet som en svart blänkande orm. På så sätt kom hon ända ner till Djupafors, där ån först gömmer sig i en underjordisk ränna och sedan, klar och genomskinlig som om den vore av glas, störtade sig ner i en trång klyfta mot vars botten den slår sönder sig i glittrande droppar och kringflygande skum. Nedanför det vita fallet låg några stenar mellan vilka vattnet brusade bort i Vildfors, och här slog Akka ner. Detta var återigen en god sovplats, i synnerhet så här sent på kvällen, när inga människor var i rörelse. I solnedgången hade nog inte gässen kunnat slå sig ner där, för Djupafors ligger inte i någon ödemark. På ena sidan av fallet reser sig en pappersmassefabrik, och på den andra, som är brant och trädbevuxen, ligger Djupadals park, där människor ständigt strövar omkring på de hala och branta stigarna för att glädja sig åt den yra strömmens brusande färd nere i klyftan. Det var på samma sätt här som på förra stället, att ingen av resenärerna tänkte det minsta på att de hade kommit till en vacker och vittberömd plats. Snarare tyckte de väl att det var hemskt och farligt att stå och sova på hala våta stenar mitt i en dånande fors. Men de fick ju vara nöjda, bara de fredade för rovdjur. Gässen föll genast i sömn, men pojken hade inte ro att sova utan satt bredvid dem för att kunna vaka över gåskarna. Om en stund kom Smirre springande ut med åstranden. Han fick genast syn på gässen där de stod ute i skumvirblarna och förstod att han inte heller nu kunde komma åt dem. Men han kunde inte förmå sig att överge dem utan satte sig på stranden och betraktade dem. Han kände sig mycket förödmjukad och tyckte att hela hans anseende som jägare stod på spel. Rätt som det var såg han en utter komma krypande upp ur forsen, en fisk i munnen. Smirre gick emot honom, men stannade på två stegs avstånd för att visa att han inte ville ta ifrån honom jaktbytet. Du är en märkvärdig en som nöjer dig med att fånga fisk när det står fullt med vildgäss ute på stenarna, sa Smirre. Han var så ivrig att han inte hade tid att lägga sina ord så väl som han brukade. Uttern vände inte en gång huvudet utåt strömmen. Han var en landstrykare som alla uttrar, hade många gånger fiskat vid Vombsjön och kände väl till Smirre Räv. Jag vet nog hur du bär dig åt för att narra till dig en laxöring, Smirre, sa han. Ja, så. Är det du, Gripe, sa Smirre och blev glad därför att han visste att den här uttern var en djärv och kunnig simmare. Jag undrar inte på om du inte vill se åt vildgässen när du inte är i stånd att komma ut till dem. Men uttern som hade simhud mellan tårna, en styv svans som var så god som en åra och en päls som var så ogenomtränglig för väta, ville inte ha det sagt om sig att det fanns en fors som man inte kunde rå med. Han vände sig mot strömmen och så snart som han hade fått syn på vildgässen slängde han fisken ifrån sig och störtade ut för den branta stranden ner i ån. Om det hade varit längre lidet på våren så att näktergalarna i Djupadals park hade varit hemma, skulle de sedan i många nätter har sjungit om Gripes strid med forsen. För uttern blev
flera gånger borttryckt av vågorna och förd neråt ån. Men han kämpade sig ständigt uppåt igen. Han svam fram i dödvatten. Han kröp över stenar och kom så småningom närmare vildgässen. Det var en vådlig färd som väl kunde ha förtjänat att bli besjungen av näktergalarna. Smirre följde med blicken hans väg så gott han kunde. Till sist såg han att uttern var i färd med att klättra upp till vildgässen. Men just då skrek det till hjält och vilt. Uttern störtade baklänges ner i vattnet och rycktes bort som om han hade varit en blind kattunge. Strax därpå smällde det hårt i gässens vingar. De lyfte och for bort igen för att skaffa sig en annan sovplats. Uttern kom snart upp på land. Han sa ingenting och började att slicka den ena framfoten. När Smirre hånade honom därför att han inte hade lyckats bröt han ut. Det är inget fel på min simkonst, Smirre. Jag hade hunnit ända fram till gässen och skulle just klättra upp till dem där en liten parvel kom springande och högg mig i foten med något vasst järn. Det gjorde så ont att jag förlorade fotfästet och så tog forsen mig. Han behövde inte berätta mer. Smirre var redan långt borta, på väg efter gässen. Än en gång måste Akka och hennes flock ut på nattlig flykt. Till all lycka hade månen inte gått ner. Och med hjälp av dess ljus lyckades det henne att finna en annan av de sovplatser som hon kände till i den här trakten. Hon följde åter den blänkande ån mot söder, över Djupadals herrgård och över Ronnebys mörka tak och vita vattenfall. Svävade hon fram utan att slå sig ner. Men ett stycke söder om staden, inte långt från havet, ligger Ronneby hälsobrunn med badhus och brunnshus med stora hotell och sommarbostäder för brunnsgäster. Allt detta står tomt och öde hela vintern. Som alla fåglar nogsamt vet, och mångfaldiga är de fågelskaror som under hårda stormtider söker skydd på de övergivna byggnadernas altaner och verandor. Här slog vildgässen ner på en balkong och som vanligt somnade de genast. Och pojken kunde däremot inte sova därför att han inte ville knipa in under gåskarens vinge. Balkongen vette åt söder så att pojken hade utsikt över havet. Och när han nu inte kunde sova satt han och såg på hur bra det tog sig ut när hav och land möttes här i Blekinge. Se, det är så att hav och land kan mötas på många olika sätt. Mångenstans kommer landet ner mot havet med flacka, tuviga ängar och havet möter landet med flygsand som det lägger upp i vallar och driver. Det är som om de båda tyckte så illa om varandra att de bara vill visa det sämsta de äger. Men det kan också hända att när landet kommer ner mot havet reser det upp en mur av berg framför sig, som om havet skulle vara något farligt. Och när landet gör så går havet emot det med vreda bränningar, piskar och ryter och slår mot klipporna och ser ut som om de ville slita sönder landbacken. Men i Blekinge går det helt annorlunda till när hav och land möts. Där splittrar landet sönder sig i uddar och öar och holmar, och havet delar sig i fjärdar och vikar och sund. Och det är kanske detta som gör att det ser ut som om de skulle mötas i glädje och endräkt. Tänk nu först och främst på havet. Långt ute ligger det ödsligt och tomt och stort och har inte något annat att göra än att rulla sina gråa vågor. När det kommer in mot land råkar det för första gången på skäret. Detta tar sig genast bältet över, sliter av allt grönt och gör det lika naket och grått som det självt är. Så möter det ännu ett skär. Med detta går det likadant. Och ännu ett. Ja, det går likadant med detta också. Det blir avklätt och utplundrat som om det skulle ha fallit i rövarhänder. Men så kommer skären allt tätare.
Och då förstår havet visst att landet sänder emot det sina minsta barn för att beveka det till mildhet. Det blir också allt vänligare. Ju längre inåt det kommer, rullar sina vågor mindre höga, dämpar sina stormar, lämnar grönska kvar i sprickor och rämnor, fördelar sig i små sund och vikar och blir till sist inne vid land så ofarligt att småbåtar vågar sig ut på den. Och det kan visst inte känna igen sig själv, så ljust och vänligt har det blivit. Och tänk så på landbacken. Den ligger enformigt och är sig lik nästan överallt. Den består av flacka åkerfält med en och annan björkhage mellan den, eller också av långsträckta skogsåsar. Den ser ut som om den bara tänkte på havre och rovor och potatis och gran och tall. Men så kommer en havsvik som skär långt in i den. Den bryr sig inte om det utan kantar den med björk och al, alldeles som om det vore en vanlig sötvattensjö. Så kommer ännu en vik infarande. Inte heller den bryr sig landbocken om att krusa för, utan den får samma beklädnad som den första. Men så börjar fjärdarna vidga sig och bryta sig längre ut mot havet. De splittrar sönder fälten och skogarna, och så kan inte landbacken undgå att märka dem. Jag menar att det är själva havet som kommer, säger landsbacken. Och så börjar den att pynta ut sig. Den kransar sig med blommor, far upp och ner i backar och kastar ut öar i havet. Den vill inte veta av tallar och granar utan kastar bort dem som gamla vardagskläder. Och ståtar sedan med stora ekträd och lindar och kastanjer och med blommande lövängar. Och det blir så grant som i en herrgårdspark. Och då den möter havet är den så förändrad att den inte kan känna igen sig själv. Allt det där kan man ju inte riktigt se förrän det blir sommar. Men pojken märkte ändå hur mild och vänlig naturen var. Och han började känna sig lugnare än förut på natten. Då hör han plötsligt ett starkt och hemskt tjut nere från badhusparken. Och när han reste sig upp såg han en räv stå i det vita månskenet på planen under balkongen. För Smirre hade följt efter gässen än en gång. Men när han hade funnit platsen där de hade ställt sig hade han förstått att nu var det omöjligt att komma åt dem på något sätt, och då hade han inte kunnat låta bli att tjuta av förargelse. När jäveln tjöt på detta sätt vaknade den gamla Akka förargåsen, och fastän hon nästan ingenting kunde se tyckte hon sig ändå känna igen rösten. Är det du, Smirre, som är ute i natt, sa hon. Ja, sa Smirre, det är jag. Nu vill jag fråga vad ni gäst tycker om den natt som jag har skaffat in. Är det din mening att säga att det är du som har sänt emot oss, både mården och uttern, frågade Akka. En god bragd ska inte förnekas, sa Smirre. Ni har en gång lekt gåsleken med mig. Nu har jag börjat leka rävleken med er, och jag är inte sinnad att upphöra med den så länge som en enda av er finns i livet, om jag så ska nödgas följa er över hela landet. Du, Smirre, du borde ändå tänka på om det är rätt av dig som är väpnad med både tand och klo att på detta sätt förfölja oss som är försvarslösa, sa Akka. Smirre tyckte att Akka lät rädd, och han sa hastigt: om du, Akka, vill ta och kasta ner till mig den där tummetott som nu så många gånger har stått mig emot, så lovar jag att sluta fred med dig. Jag ska då aldrig mer förfölja varken dig eller någon av de dina. Inte kan jag ge dig tummetott, sa Akka. Från den yngsta till den äldsta av oss vill vi gärna ge våra liv för hans skull. Håller ni honom så kär, sa Smirre.
Då lovar jag dig att han ska bli den första av er som jag ska kräva hem på. Akka svarade inte mer. Och sen Smirre hade uppsänt ett par vrålanden till så blev allt tyst. Pojken låg alltjämt vaken. Nu var det Akkas ord till räven som hindrade honom från att sova. Aldrig hade han trott att han skulle få höra något så stort som att någon ville våga livet för hans skull. Från den stunden kunde han inte mer sägas om Nils Holgersson att han inte tyckte om någon. Och nästa gång så kommer vi till Karlskrona. Be mamma och pappa att ta fram en karta och visa var Skåne och Blekinge ligger och vart Ronneby ligger och vart Glimmingehus ligger och vart Karlskrona ligger. I Karlskrona, där är det spännande. Det kan jag lova. Godnatt, godnatt.